Säker musik. Arvid. Jag kan en bäselare. Vad säger du? Jag. Vad kan du säga? Jag kan säga frysen. Upp. Banan. Banan. Appelmus. Ja, nå. Rusels. Rusels. Afrut. Ja. Så hvor du hen? Kan du høre hvad? Kan du huske? En button. En button spil. En hvor du toen een button zet? Timmer. Knutsel. Missen. Ja. Veel meer.